Bingolottos säsongsfinal presenteras av Volvo Personbilar Sverige. Fritidsresor. Direktcharter till Thailand året runt. 30.se. Hemelektronik och vitvaror på nätet. Och Claes Olsson. Jaha, så du ska åka nu då? Ja, Janne, jag måste det. Men jag kommer tillbaka i höst. Ja, men så säger du säkert till alla programledare. Kom här. Jajamän! Hjärtligt välkomna till Bingolottos säsongsfinal. Ja, som ni såg, tyvärr, min kapellmästare kunde inte vara med mig. Men så är det. När katten är borta dansar råttorna på bordet. Så jag har med mig extremt kompetenta musiker som jag har hittat ute på gator och torg runt här i Göteborgstrakterna. Ni kommer att få höra mer av dem senare. Ett formidabelt vindstregn kommer att ske här också på Bingolottos finalkväll. Jag misstänker att det var dåligt väder runt om i Sverige. Men nu kommer ni att vinna. Jag håller verkligen tummarna. Vi börjar på en gång. Vad sägs om en kvarts miljon? Det är väl inte fel. Har du en lott och når en telefon så ringer du 099 315 80. För då är det kontanttolvan som gäller och där döljer sig en kvarts miljon. Och när det är en säsongsfinal också, då ska man ha extremt eminenta artister också. Och de sitter här i min soffa. Stor varm applåd. Loa Falkman! Sara Lövgren! Jakob Samuel! Åh, vad vackra ni är! Ja, tack! Ja, det, jag sa det tidigare att det, alltså, om jag ville bilda ett dansband och få åt alla håll och kanter och kalla dem för Loas med Zäta. Med Zäta, absolut. Ja, du får göra det. Ja. Jag ska prata lite mer med er sen. Ni kommer att vara fullt upptagna under sommaren har jag förstått. Och sen hösten drar ju igång så ni är ständigt upptagna. Men Bingolotto handlar väldigt, väldigt mycket om bingo. Och mycket om vinster. Och Sara, du är sugen på en bil. Ja, jag tänkte det. Eller den här weekenden i Rom här. Ja, okej, men då ska du börja på en gång, förstår du. För kolla lotterna. Den där ska du kolla nu. För nu ska vi börja med att lotta ut en V70 nämligen. På serie och lottnummer. Vad tittar man här? Jajamän, du tittar på den. Och det är 2358 och lottnummer 16185. Men hoppet är inte ute, utan vi fortsätter med en XC60. Och då är det på serie och lottnummer 2355. Och lottnummer 24316. Hur gick det, Sara? Det var nära. Men det kommer fler chanser, ni behöver inte vara oroliga. Stort grattis, ni där hemma. Och har du vunnit bilen så skickar jag med ett presentkort med leksaker för 2 500 kronor. För har du roligt framme när du kör bilen, då ska barnen ha roligt där bak också, tycker jag. Så 2 500 kronor skickar jag med. Sen har vi en liten till överraskning faktiskt. Om ni tittar på eran lott så har vi något som kallas för sommarskatten. Och då ska ni leta bokstäver. 6 bokstäver kommer att dyka upp under programmet. Och de bokstäverna bildar ett ord. Och det ordet skickar ni in till oss via sms. Och då har du också chans att vinna en Volvo, Sara. Okay. Och jag ska vara så snäll så att jag börjar med den första bokstaven. Åh, jag trodde du skulle ge mig en bil nu. Ja, det var nära. Nej, första bokstaven ska ni få. Där dök den upp. D som i David. Det ska bilda ett ord alltså. Och ordet smsar ni in senare i programmet när ni har listat ut vilket ord det gäller. Ja, mina vänner, det är snart dags för ettans bingo. Men jag måste ju meddela att det är en specialkväll. Så att alla som ringer in och kommer fram kommer att få spela miljonstegen. Vi säger välkomna till den fullproppade miljonstegen. Bakom luckorna gömmer sig hemelektronik, en semesterresa, heminredning, en Volvo XC60 D4 Momentum värde 403 700 kronor. Och som kronan på verket,
1 miljon kronor. Stega nu vidare. Lycka till! Man ska ha husvagn. Och i ettans bingo kan du få en sån. En pool kanske inte passar så bra i en husvagn, men väl på tomten. Är det en sandstrand som lockar, kanske en resa till Bulgarien och Sunny Beach för 15 000 kronor är en bra vinst. För den som semestrar hemma finns det nya vitvaror och ny heminredning bland raderna. Båda till ett värde av 10 000 kronor. Jajamän, jajamän. Mycket vinster att hålla reda på. Vi börjar med första siffran. Niklas 38. 3-8. Målar man då på kärlek? Ja, tryck dutta. Dutta heter det. Dutt! 38. Niklas 38, sen är det Ivar 25. Alltså, Ivar 25, 2-5. Gustav 53. 5-3. Vad sa du? Gustav. Gustav 53. Jag pratar tydligt med sig. Hör ju inte för sig. Norrländska är riksvenska. Ivar 19, 1-9. Olof 67. 6-7. När är man skriker? När man har Olof 65. 6-5. Här ser ni mitt gamla husband i Kyrkesund. Från förra årets säsongsfinal placerar vi ut dem i en rockvideo alla bingolotto. Ivar 21. 2-1. Kan vi ringa? 2-1. I 2-1, eller vad sa du? Bertil 9. Nummer 9. Andas djupt nu, Loa. Ja, ja, superventilerar jag. Gustav 59. 5-9. Bilder också på vad ni kan vinna i ettans bingo. Bland annat en pool. Bertil 11. 1-1. Olof 66. 6-6. Olof 71. 7-1. Ivar 16. 1-6. Får ni bingo så ringer ni in omedelbums på 099-432-32. Niklas 34. 3-4. Niklas 34, ja. Ivar 22. 2-2. Bertil 15. 1-5. Det var en fin version. Bertil 13. 1-3. Gustav 60. 6-0. Niklas 40. 4-0. Bingo i studion. Det är inte dåligt. Olof 64. 6-4. Gustav 55. 5-5. Niklas 32. 3-2. Gustav 54. 5-4. Olof 73. 7-3. Hörru, det duggar lite bingo ändå.
Ivar 20. 2-0. Jajamän, ni hade rätt ni i studion. Det blev bingo där på Ivar 20. Och har du fått bingo där hemma, det är miljonstegen som gäller. Det finns bilar, det finns 1 miljon i kontanter. En hyfsad semesterkassa kan man säga. Så har du fått bingo, ring in på 099 432 32. Ja, hur gick det för dam och herrar? Ja, vi var nära. Eller jag var ja, lite nära här också, men vi undrar just var den där miljonen ligger någonstans. Ja, miljonen, det... Den ligger i din röst. Ja, det är sen när ni kommer att ringa in så har man chans på miljonen. Är det flera på det här? Nej. Nej, sen byter vi till ett nytt bingospel. Så okay. Jag kommer att undervisa dig. Men Loa, jag tycker att du ska äntra scenen. För det är alldeles strax dags för ditt första framträdande. För tjusande. Ja, det kommer vi se fram emot med nöje. Kontanttolva, mina vänner. En kvarts miljon, det är ju inte illa det heller. Hoppas jag att ni håller med om. Och den har alla chans på som har en lott. Det enda ni behöver göra är att ringa 099 315 80. Nu är det dags att leka Joakim von Anka och bada i pengar. Ring in och öppna en lucka i kontanttolvan där det ligger upp till en kvarts miljon i rena kontanter. Ta chansen att låta det rassla till rejält i plånboken. Ring in på 099 315 80. Kring. Jajamän, kontanttolvan alltså. En kvarts miljon. 099 315 80. Alla har lika stor chans. Nu ska ni titta på era lotter igen. För på tre hela serie och lottnummer så är det gasolgrillar som gäller. Värdet är 10 000 kronor. Tre stycken vinnare. En maffig gasolgrill. Vi börjar med första serie lottnumret. 2 357 och lottnumret 33 450. Och en gasolgrill på 2355 och lott nummer 34428 och slutligen 2361 och lott nummer 57041. Stort grattis ni där hemma, gasolgrill värd 10 000 kronor. Och nu, mina vänner, en människa som är hetare än en gasolgrill och väldigt aktuell med en person som ständigt är aktuell i sommartider, nämligen Evert Taube. Här kommer han, mannen, myten, människan, Loa Falkman. I Kubas natt, en röst från din estancia. Och doft av rosor som i dina råd sveper hit ner och talar och fragancia talar dit och kärlekens idiot. Hela mitt jag är uppfylld av din ensamhet. Fast vi borta äger jag dig här. Här är min själ, mitt innersta, din för mig vad du är. Fyllt av mig själv, jag fylls av dig till bredden. Fastän du gömmer dig och inte blir mig när. Himmel, du kom ändå till blomsterbädden. Månen går ner, gitarren tystnar här. Hela min jag är uppfylld av din ensamhet.
mig själv. Jag fylls av dig till bredden. Fastän du gömmer dig och inte blir mig när. Himmel, du kom ändå till blomsterbädden. Månen går ned, gitarren tystnar här. Den oefterhärmelige Loa Falkman och min nya kapellmästare för kvällen, Rickard Åström också. Ja, det är värt en applåd, absolut. Fantastiskt. Loa kommer tillbaka också lite senare. Men nu vill jag ha någon som ringer och vinner en massa saker. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Maj-Britt Wahlqvist. Hej Maj-Britt, vart ringer du ifrån? Jag ringer från Mariestad. Åh, vad trevligt. Ja. En riktig sommarstad. Ja, det är det. Ja. Det är jättehärligt. Ja. Ja, du ska få spela miljonstegen, Maj-Britt. Oj, hjälp. Ja, vet du vad, hur det går till? Om du ja, det vet jag. Ja, du ska nämligen välja bokstäver och vi börjar med A, B, C. Och där är det ingen fara, för där blir det inte stopp någonstans. Men sen finns det stopp på de övriga stegen, så att säga. Aha. Och ja, det är väl bara att börja, tycker jag. Att, ja. A, B eller C? Jag börjar med A. Du börjar med A? Aha. Då öppnar vi den och kikar. 10 000 kronor i kontanter börjar du med. Oj, och nu är det nästa nivå på stegen och där finns det en stopplucka, men de övriga är fina vinster och det kan vara möbler, hemelektronik och vad du kan tänka dig. Så vilken bokstav väljer du? F. F som i Fredrik? Ja. Då tittar vi. Nej! Stopp på en gång. Oj, vad... Ja, det var lite tråkigt. Men Maj-Britt, 10 000 kronor ska du få i kontanter. Ja. Och jag har letat fram lotterna till säsongspremiären den 12 augusti. Jag skickar hem två lotter i alla fall den 12 augusti. Tack så mycket. Tack så mycket för att du ringde, Maj-Britt. Hej då. Hej. Hallå, hallå. Vem har vi med oss? Du har Mona här. Jag har Mona med mig. Vad trevligt. Var ringer du ifrån? Jag ringer ifrån Stockholm. Från Stockholm? Ja. Någon specifik del av Stockholm eller? Rent? Vårby. Vårby. Hjärtligt välkommen. Tack. Ja, du ska få välja luckor också. Nu är den omladdad den här stegen så att vi börjar om från början. Vi börjar om från början. Jajamän, så att alla ska ha chansen att kunna gå hela vägen. Då tar jag B. Då tar vi B som är Bertil. Då vänder vi på den. 10 000 kronor. Där låg den. Ja. Och så. På nästa rad, D, E, F, G. Vilken ska vi ta? Då tar jag G. G som i Gustav. Ja. Då håller vi tummarna. Nämen! Det här var för tråkig start. Nej. Ja. Men, så är det slumpen. 10 000 kronor får du och jag stoppar alltid in den här. Och jag skickar två nya bingolotter till säsongspremiären i Stora TV4 faktiskt den 12 augusti. Ja. Tack så mycket för att du ringde, Mona. Ja, tack. Hej då. Hej. Och så ska jag påminna om kontanttolvan. En kvarts miljon är det som gäller. Alla med lott har lika stor chans. 099 315 80 är det som gäller. Och nu det som gäller är tvåans bingo. Solobad på grekiska ön Korfu skulle kanske kännas helt rätt. Eller så får du på gasolgrillen en fantastiskt god maträtt. Vill du njuta av mat utomlands? På Sicilien kan du definitivt äta dig mätt. I tvåans bingo finns även Jannes favoritvinst. Berätta Jan, hur får man den på för sig?
Jajamän, ja, gärna lite vatten. Min favoritvinst är en stor TV, den största jag kunde hitta. Och det är hemmabiosystem och det är DVD med Blu-ray. Och så lägger vi en stor packe filmer med också. Värdet är hela 30 000 kronor. Jag slänger med popcorn också faktiskt. 30 000 kronor. När den har vunnit Jannes vinst, då har ni hemelektronik som räcker. Ja, jösses, hela lägenheten. Nu stannar vi första siffran i tvåans bingo. Niklas 43. 43. Gustav 47. 47. Bertil 6. Nummer 6. Ivar 27. 27. De skrattar åt min kapellmästare som, eftersom han inte fick vara med i programmet, så vill han göra en liten rockvideo. Sommaren i city. Niklas 36. Rockvideo. 36. Bertil 11. 1-1. Gustav 55. 5-5. Niklas 44. 4-4. Olof 70. 7-0. Kan vinna en båt i tvåans bingo. Värdet är 58 000. Jösses. Olof 74. 7-4. Nästan vinna 100 spänn. Bertil 14. 1-4. Kolla, jag kommer få den. Och så blir det ingen bra. Alltså, det är ju skön. Ivar 20. 2-0. Ivar 28. 2-8. Olof 75. 7-5. En jävel. Det kan man väl ha en. Du vill ha 50 då? Ja, 50. Gustav 50. Gustav 59 kan jag erbjuda. Du. Vi ska bara ha det. Niklas 37. 37. Får ni bingo ringen in direkt, så får ni spela miljonstegen om ni kommer fram. 099 432 32. Gustav 49. 49. Det är som om man... Jo, han bara för jävla. Ja, retas det lite grann. Bertil 3. Nummer 3. Åh, oh, det var nära också. Olof 71. 7-1. Det var någon som högljutt fick bingo här. Det är lite där. Gustav 46. 4-6. Gustav 46. Jajamän. Niklas 42. 4-2. Olof 68. 6-8. 500 spänn. Okej. Okay. Ivar 30. 3-0.
Bingo blev det i studion och bingo blev det för alla. Tyvärr. Jag hade 19 kvar. Hur såg du? Ja, det är fortfarande den där 50. G50. Kan vi inte slänga efter den? Ja, just det. Vi får se hur vi ska göra. Nej, det är lite svårt det. Har ni fått bingo där hemma i alla fall ska ni passa på att ringa in omedelbums. Det är miljonstegen som gäller. Den är nyladdad och redo att ta emot miljonärer. 099 432 32. Jakob Samuel, det är din tur att stå på scenen så jag får be att du äntrar och förbereder dig så mycket. Vi ser spänt fram emot den låten. Jag med. Ja, alltså du också. Det är första gången han hör den nämligen. Ja, det blir riktigt spännande. Ja. Ska påminna om kontanttolvan i alla fall, den här kvarts av miljonen. 099 315 80 kan alla med lott ringa in. Alla har lika stor chans som kvarts miljon. Halloj, det är ingen dålig semesterkassa det. Och det är 099 315 80 som gäller. Nu ska vi just det, ni ska ta fram lotterna nu, för nu är det på serie och lottnummer, eller det är bara lottnummer tror jag, för nu är det många som ska vinna. Två hela lottnummer, det är kamera och fotobok som gäller. Värdet är, hur mycket är det? Det är 2500 kronor. Och så här ser fotoboken ut, väldigt fina bilder från, det är från Turkiet, Bingolottos Turkiet resa. 43 698. Om ni har det lottnumret har ni vunnit kamera och fotobok. Och även om ni har 15 512 så har ni vunnit. Stort grattis! Det ska vara en hel rad av er där hemma som har vunnit denna fotobok och kameran. Håll kvar era lotter också för nu är det Volvo-bilarna. Två stycken som ska lottas ut. Jag ser Sara gå igång på en gång. Det är en V60 vi börjar med på serie lottnummer 2358 och lottnummer 57860. Och vi skickar iväg en XC60 också. Lite dyrare modell på serie lottnummer 2351 och lottnummer 57861. Och stort grattis ni där hemma som har vunnit. Ni får också ett presentkort till barnen. Värdet är 2500 kronor. Hoppas att ni blir lyckliga för det. Sara väntar fortfarande på sin bil. Nu väntar vi ivrigt på. För nu är det dags för Jakob Samuel. Han har kommit med en alldeles pur färsk CD. Och han sjunger sången Together. Yeah.
sense. I really do. Together. Hallå, hallå, då har jag någon från tvåans bingo med mig. Ja, det har du, Janne. Åh, jösses, nu var det rejält. Vad heter du? Ja, jag heter Vivulin, ja, men det är min samkar som har vunnit. Vågar inte han ringa då? Nej, han hör så illa, så därför så ska jag få stora äran att prata med dig, Janne. Ja, det var trevligt. Var ringer du ifrån då? Jag ringer ifrån Kvissleby utanför Sundsvall. Ja, vad trevligt. Trevligt, välkommen. Tackar, tackar. Ja, då ska du få spela miljonstegen då, du och gubben om man säger så. Jaha. Och den första raden är ju helt lugn. Så vilken bokstav väljer du där? A, B, C? Ja, vilken bokstav väljer du? Första raden. Ja, första raden. Säng inte, låt det vara sådär. Ja, vi tar C då. Ni tar C som i Cesar? Ja. Ja, då öppnar vi och kikar vad som döljer sig där. Och det var hemelektronik för 15 000 kronor. Herregud då. Jajamän, TV, radio, stereo, vad du kan tänka dig för något. Och nu ska vi kliva upp på den här, det här, nu blir det ju känsligt, men det finns fina vinster här. En stopplapp finns det bakom de här bokstäverna. Vad ska du ha? D, E, F eller G? Här är du, då tar vi väl Erik. E som är Erik, han heter ju Karl-Erik. Han heter Karl-Erik, då tar vi Erik. Ja. Då kikar vi och ser vad som finns bakom E. Ja! Bra jobbat! 25 000 kronor i kontanter! Oj, jäklar! Jajamän du! Plånboken... 25 000 window! Jo du! Nu ser han lycklig ut. Och nu kliver vi upp ett steg. Då är det H, I, J, K eller L. Och där finns det två stoppskyltar. Ja, men då sätter vi ju K naturligtvis. Då blir ju Karl-Erik, vet du. Ja, det är ju helt rätt. K som i Karl-Erik. Då håller vi tummarna och kikar. Nej! Erik funkade, Karl funkar inte. Men hemelektronik för 15 000 kronor och 25 000 kronor i kontanter. Och så skickar jag med bingolotter till säsongstarten den 12 augusti. Ja, nej, vart får han hämta sådana där saker då? Hörde du, vi skickar hem dem till dig. Gör du? Jajamän, de kom hem till Medelpad. Du säger det. Jo, du. Nej, gud vad gullig du är. Ha det så gott nu, trevlig sommar. Jo, tack ska du ha själv. Ja då, hälsa gubben. Trevligt spel. Tack. Okej. Nej då. Har vi någon fler med oss som ringer? Hallå, hallå. Hej, hej. Tjenare, vad heter du? Micke Nilsson. Micke Nilsson från? Stenhag. Vad heter det? Stenhag? Japp. Vart ligger det? Ja, det ligger mitt i Skåne. Ah, vad härligt. Ja. Mitt bland rapsfälten. Precis, precis. Ah. Ja, miljonstegen. Micke, ja. Ska vi börja med A, B, C? Vi börjar med B. Börja med B, som är Bertil. Den tycker vi vänder på en gång. Den är ju riskfri. 10 000 kronor i kontanter. Bra start där. Ja. Det är semesterkassan. Sen kliver vi upp då. D, E, F, G. En stoppskylt finns det. Den ska vi inte ha. Vi kör F. F som i Fredrik. Ja, den är ju omladdad nu så man har ingen riktig aning vart allting ligger. Vi vänder på F. Ja då! Så ska det se ut. 25 000. Nu har du sammanlagt 35 000 kronor rakt i näven. Okej. Okay. H, I, J, K, L. Då sa min dotter K. Hon sa K. K som i Kalle. Vi håller tummarna. Och ser vad som döljer sig bakom. Nej!
Det är den där jämran slumpen i alla fall. 10 000 kronor i kontanter plus 25 000 kronor. Så det blev ju ändå 35 000 kronor i kontanter. Ja, det är perfekt. Ja, det är perfekt. Och så skickar jag med lotter till 12 augusti också. Ja, det är perfekt. Hälsa dottern. Ja, hej då. Kontanttolvan har ni kvar att vinna en kvarts miljon. Alltså alla med lott kan ringa in 099 315 80 är det som gäller. Och nu är det bara en minut kvar att ringa 099 315 80 för chansen på en kvarts miljon. Men nu kör vi treans bingo. I säsongens sista bingo finns det en härlig resa till Rom. Om Italien inte är favoriten, kanske Grekland med en resa till Samos lockar. Är hungern stor, är mat för 10 000 den perfekta vinsten. Eller vad sägs om en splitterny Volvo V70? Då rullar livet på som det ska. Dessutom ger Janne bort sin favoritresa. Jan, vart flyger ditt plan? Det flyger till New York. En riktig rejäl shoppingresa. Värdet är 30 000 kronor. På Jannes, och vi stoppar första siffran också. Jannes favoritresa är New York som sagt. Gustav 56. 56. Det var roligt att brygga den. Niklas 35. 35. Gustav 60. 6-0. Olof 71. 7-1. Pastoralsvit ja, har ni i bakgrunden. Pastoralkvist. Bertil 2. Nummer 2. Nu finns man så. Ivar 23, 2-3. Bertil 5, nummer 5. Men den har inte jag. Har inte du den? Jo, det lita på att du har den. Gustav 59, 5-9. Jag har diskalkylerat. Man blir så stressad. Ja. Jag är rädd för att göra fel. Ja. Gustav 50. 5-0. Nu kom den, Loa. Ja, tack. Det är så dags det. Ja. Lite grann vad ni kan vinna i treans bingo, ser ni nu. Late bloomer. Ivar 29. 2-9. Niklas 32. 3-2. Volvo V70 kan ni också vinna på en enkel rad. Olof 62. 6-2. Ivar 22. 2-2. Nu är det väldigt nära. Niklas 36. 3-6. Det kan i alla fall. Nu hänger på dig, Janne. Okej. Okay. Är du allvar? Olof 63. Olof 63 och Olof 73. 73. Men Bertil 15 tar vi. 1-5. Får ni bingo, ringer ni in på en gång och spelar miljonstegen om ni kommer fram. 099 432 32. Gustav 58 dyker upp. 5-8. Nej, det är iskallt den här gången. Niklas 37. 3-7. Fullständigt meningslöst. Det är så två som här. Niklas 42. 4-2. Bertil 4. Nummer 4. Olof 72. 7-2. Nu tycker jag det. Riktigt. Titta vad glad du kommer bli för din skola om det. Bertil 12. 1-2. Bertil 12, du är väldigt nära. Det får ju...
Olof 63. Niklas 41. Nej. 41. Gustav 57. 57. Olof 74. 74. Ivar 25. 25. Niklas 33. 33. Niklas 33, där blev det bingo. Har ni fått bingo så ringer ni in omedelbums, för då är det miljonstegen. Vi ska spela 099 432 32. Sara, det blev ingen bil den här gången. Än så länge i alla fall. Men du ska få kliva på scenen i alla fall och förbereda dig. Som tröst. Ja, som en liten tröst. Vi hem bilarna så. Och ni som inte har fått bingo, ni har ju fortfarande chansen, för ni har chansen på det här. Jajamän, det är frispelet. Alla som har en lott och inte fått bingo kan ringa in på 099 315 45. Och vi har en liten specialare ikväll när det är säsongsfinal. Dels har vi en som kommer fram och får spela miljonstegen. Sen en till som ringer in på frispelet. Ska bli vår första lådgäst i premiärprogrammet den 12 augusti. Och få komma och välja en låda i direktsändning i TV4. 20.00 den 12 augusti. Så nu har ni dubbelt så stor chans alltså. Om ni ringer 099 315 45. Nu är det dags. Nu ska vi få höra om maskrosor, mina herrar. För plats på scenen för Sara Lövgren. Yeah.
Sara Lövgren. Maskrosor. Och jag har säkert någon med mig som vill spela miljonstegen. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Yvonne. Hej Yvonne, vart ringer du ifrån? Jag ringer från Frötuna utanför Norrtälje. Ja, vad trevligt, välkommen. Tackar. Ja, då ska du välja lite bokstäver av mig då. A, B eller C ska vi börja med. Ja, men då börjar vi med A då. Vi börjar med A då? Ja. Ja, då väljer vi och vänder på den. Då har du 10 000 kronor. Yeah. En bra start. Och så får du hoppa vidare då. Ja, de flesta har ju fått stopp, va? Ja, det har varit lite oturligt. D, E, F eller G? Vi tar väl D då, då. D David. Som i David, jajamän. Du håller tummarna och kollar. Ja då, 25 000 kronor. Okej. Okay. Och så hoppar vi vidare. H, I, J, K eller L? Då får vi, måste väl ta... Finns J som i, eftersom gubben heter John Otto, va? Så blir det väl J då då. J eller Janne kan du stå också nej, för. Nej, det tar vi inte. Men vi kollar vad som döljer sig bakom J. Nej! Men det var väl förbenat ändå. Men 35 000 kronor i kontanter har du vunnit. Okay. Och jag skickar med lotter till premiären också den 12 augusti. Okej. Okay. Tack så mycket Yvonne. Hej då. Hej. Vem har vi med oss nu? Hallå, hallå. Hej. Hej, vad heter du? Kristina Brodin. Kristina som ringer ifrån? Lund. Från Lund. Hjärtligt välkommen. Ja, tack. Ja, jag tycker att du ska få börja välja bokstäver på en gång. Ja, då tar jag nummer... Jag tar B. B som är Bertil börjar vi med. Ja, varför inte? Ja. Stegen är omladdad och klar. Så vi börjar med hemelektronik. 15 000 kronor. Ja, och så får vi hoppa vidare. D, E, F eller G? Då tar jag nog E. E som är Erik. Ja. Då håller vi tummarna. Det finns ett stopp på den raden. Den ska vi undvika. Jajamän, 25 000 kronor. Bra jobbat. Och nu till det ställe där de flesta har misslyckats. H, I, J, K eller L? H. H som är Henrik. Ja. Nu håller jag alla tummar som finns. Kom igen nu då. Vänd på den rackaren. Ja då! Så ska det se ut. 50 000 kronor. Herregud. Och så är vi på översta raden och där finns det två bilar och det finns en miljon i kontanter. Vilken bokstav ska vi ta? M. M som i Martin. Ja. Ja, M. Då kollar vi M. Håller tummarna. Kom igen nu då. Oj, en bil! Kolla, en Volvo XC60. Kristina. Åh, oh, vad bra. Fantastiskt! Kontanter och så har du vunnit en bil. Det var väl... Tack så mycket! Ha det så gott Kristina. Tack så mycket för att du ringde. Jag tar dubbellott. Har du dubbellott också? Ja. Och två bilar blir det ju. Och dubbla kontanterna. Stort, stort grattis Kristina. Ja, tack så mycket. Och så syns vi den 12 augusti också för jag skickar med lotter också. Ja, tack. Ja, fantastiskt. Ja, frispelet mina vänner. 099 315 45. Så får ni spela miljonstegen eller komma som första gäst till premiärprogrammet och ha en lådöppning live helt enkelt. Jösses, ja det var spännande. Nu har vi väl någon som ringer in på kontanttolvan också. Hallå, hallå. Ja, hallå, det är Sune Larsson. Tjenare Sune Larsson, vart ringer du ifrån? Ifrån Borgstena. Från Borgstena? Ja. Hjärtligt välkommen. Ja, du ser alla de här summorna. Nu ska jag blanda om dem lite grann, förstår du. Jag är lite elak på så vis. Så att nu ska du välja en lucka här och så får du det som döljer sig bakom den. Vilken ska vi ta, Sune? Vi tar nummer 9. Nummer 9. Ingen tvekan alls. Då kollar vi och ser vad som döljer sig bakom nummer 9. 10 000 kronor, Sune. Stort grattis, Sune. Tack så mycket. Tack för att du spelar. Hej då. Hej. Ja, frispelet ska påminna om igen då. Ni är två stycken som kan komma fram. En kommer fram fysiskt och en kommer att få komma hit i studion den 12 augusti. 099 315 45 är det som gäller. Och nu ska vi låta ut verktyg så det står härliga till. Det är fyra hela lottnummer. Så nu gäller det att ni har koll på dem. 28 579 har vi, där har vi dem, nu ser jag dem. Och 42 960. Och vi fortsätter på två till lottnummer. Snurrar fram dem.
Där kommer de. 20 677 och på lottnummer 54 862. Hem och verktyg 1000 kronor från Claes Olsson. Stort grattis. Och nu är det ringchansen som gäller. En vinnare som ringer in vinner en resa till Thailand. Värdet är 30 000 kronor. Det enda ni behöver göra för att vara med på utlottningen är att ringa 099 315 40. Värdet är 30 000 kronor. Det blir inte bara 30 grader i februari, utan när du vill om du vinner kvällens ringchans. Då går flyget nämligen till Thailand. Kryssa mellan de små öarna och ta del av landets kulinariska läckerheter. Sola, bada och vila ut. Ring in nu och vinn. Resan är värd 30 000 kronor. Slå 099 315 40 så kan resan bli din. Resan kan bli din alltså, men vi har någon frispelare med oss, misstänker jag. Hallå, hallå! Hallå, hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Kajite. Hej och hjärtligt välkommen. Vart ringer du ifrån? Eslöv. Från Eslöv, ja. Då ska du få välja en bokstav av mig. A, B, C. Börjar vi med? Vilken ska vi ta? B. B som är Bertil. Då öppnar vi och kikar. Den är ju riskfri, den raden. Då har du 10 000 kronor i kontanter till att börja med. Och så väljer du D, E, F eller G. Vilken ska vi ta? G som är Gustav. Ja. Då tittar vi vad som finns bakom den. Håller tummen. Ja, heminredning. 30 000 kronor. Möbler och annat smått och gott. Och så hoppar vi upp vidare. H, I, J, K eller L? K. K som är Kalle? Ja. Då kollar vi och håller tummarna vad som döljer sig bakom den. Nej, där blev det en stoppruta tyvärr. Men Grete, 10 000 kronor och möbler och heminredning för 30 000 kronor. Och så skickar jag med lotter också till säsongsfinalen, eller säsongstarten i augusti. Ja, tack så mycket. Tack för att du ringde, Grete. Hej då. Hej. Nu ska vi se, vi har en till med oss. Hallå, hallå. Hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Inga-Lill. Hej, Inga-Lill. Vart ringer du ifrån? Jag ringer från Fans eller Blattniks eller. Nej, men vad roligt. Ja. Det är nästan hemifrån. Du, jag ville bara ringa upp och säga att du kommer att få resa hit ner till Göteborg den 12 augusti. För då vill jag ha dig i vår gästsoffa. För då ska du vara min första lådgäst i premiärprogrammet. Är det okej? Okay? Ja, jätteroligt. Och så får du ta med dig någon också. Men skoj. Ja, det är skoj. Hälsa Blattniks eller. Stort grattis, ja. Så syns vi om 2 månader. Jättebra, tack. Tack så bra. Hej då. Hej. Två stycken Volvo-bilar ska ut också, serie- och lottnummer. Vi ska börja med en Volvo V70 på serie- och lottnummer 2354 och lottnummer 51 813. Och en Volvo XC60 skickar vi iväg också på serie- och lottnummer 2353 och lottnummer 50 019. Ni får även ett presentkort till barnen på 2 500 kronor. Stort grattis där. Stort grattis alla. Och nu, mina vänner, nu är det dags att få lite saltstänk i ansiktet. På plats på scenen för Loa Falkman! Nu blåser havets friska vin ifrån sydväst och smyker ljuvligt sjömanskin av alla vindar bäst. Till havs, till storm styr och jag. Trivs tvång när havet sjunger grönt och vid sin höga frihetssång. Till havs, till havs.
hoppar jag till havs, till strand som var man på väg till havs. Sväl härligt sköna segel, sväl i vindens dust, flyg fram mot vågens högsta fjäll i stundens högsta lust. Till havs, till havs, till storms du järva jag, till havs, till storms. Ja, den sjunger man inte första lektionen i musikskolan. Loa Falkman, Rickard Åström, tack så mycket. Mina gäster, kom upp. Lite blommor, lite bubbel. Välkomna upp. Bubbel, vad trevligt. Säsongsavslutning. Ja, vad trevligt. Nu blir det en lång sommar, men vi kommer tillbaka den 12 augusti. Då kör vi klockan 8 i TV4. En timme helt utan avbrott. Och Christer Sjögren är vår första gäst. Ni är hjärtligt välkomna tillbaka. Tack alla som har varit med under mitt första år också. Det tycker jag har varit fantastiskt trevligt. Tack alla prenumeranter, alla butiker som säljer och alla föreningar. Ha nu en riktigt god sommar, så sjunger vi. Och tackar, tackar. Bingolotto säsongsfinal presenterades av Volvo Personbilar Sverige, Fritidsresor, direktcharter till Thailand året runt, 30.se, hemelektronik och vitvaror på nätet, och Clas Ohlson,